Karims CV. Läs och lyssna på texten Karims CV, sidan 66 i framåt C. Arbeta med ordlistan. Översätt de ord du behöver. Skriv meningar om alla orden och skicka dina meningar i mail. 1. CV. Söka, söker, sökte, har sökt, måste. En lista. Flera listor. Studera, studerar, studerade, har studerat. Arbeta, arbetar, arbetade, har arbetat. En grundskola, flera grundskolor. En erfarenhet, flera erfarenheter. En yrkeserfarenhet. Språkkunskaper. Stormarknad. Övrigt. Svara på frågorna. Skicka svaren i ett mejl. 1. När fyller Karim år? 2. Var gick han i grundskolan? 3. Hur länge gick han i grundskolan? 4. Hur länge jobbade han i matbutiken? 5. När började han arbeta på lagret? Här kommer några frågor där du får svara vad du tror. Svaren finns inte i texten utan du får tänka lite själv vad du tror. Var har Karim lärt sig engelska? Måste en bussförare i Sverige kunna flera språk? Får Karim utbilda sig till bussförare? Vad är rätt? Här kommer att du ska välja rätt alternativ. Ett svar är rätt i varje uppgift. Du skickar dina svar som meningar där du fyller i rätt svar. Exempel. Jessica bor i A. Tierp, B. Söderfors, 3. C. Karlholm. Svaret här är ju Jessica bor i Tierp. Jag har då skrivit klart meningen med rätt svar. Karim är född på A. 800-talet, B. 80-talet eller C. på 1800-talet. 2. Karim gick i grundskolan. I A i Sverige, B i USA, C i Irak. Tre. Karim har läst SFI A i 5 år, B i 3 år, C i 2 år. 4. Karim kan A 2 språk, B 5 språk, C 3 språk. 5. Karim har arbetat A i en mataffär, B i en klädbutik, C som torgförsäljare. Lycka till!